Alla sammans, vi ska köra lite mack idag. Och det här är basically, det är ni som har gjort det här. Det här är basically Minecraft nummer två kan man säga. Jag kan i alla fall visa er. Jag hostar en lobby. Jag kommer göra en lobby, jag kommer köra på easy. Och sen survival och det. Så ja, man kan köra i creative i det här spelet också. Men det är lite konstigt för jag och min kompis testade att göra det. Men det gick inte. Men ja, det här, jag rekommenderar det här spelet till, jag rekommenderar det här spelet till många. Så som ni ser så är det ganska, faktiskt ganska nice. Det är inte jättemycket liksom som Minecraft kan man säga. Men lite som Minecraft kan man säga. Och då så hugger man ner träd med stenar istället för att hugga ner träd med händerna. Det skulle också göra jätteont om man hugger ner träd med händerna. Men man gör ju det i Minecraft. Och om man dör i det här spelet, då startar om hela sin värld, så det suger. Men i alla fall, det är bra med det här spelet. Eller, point av det här spelet, det är att man ska försöka surviva hur många nattar som helst utan att dö. Om man dör så är det liksom game over. Hela sin värld startas om. Så man kan liksom inte fejla kan man säga. Man kan inte liksom fejla. Så ja. Men jag har lite wood här. Så jag kan göra en workbench menar jag. Det är en crafting table. I det här spelet heter det workbench istället för crafting table. Och jag måste hämta lite bark, lite tools här. Jag behöver lite, här kan man, alltså, när man ska typ bygga sin bas idag. Oj, det ser ut som jag behöver lite till träd. Jag tycker att vi slår på det här trädet. Så ja. Okej. Okay. Unlocked cauldron. Så som ni ser så unlockar man jättemånga saker i det här spelet typ. Det här är gjort av en youtuber som heter Danny. Länken i beskrivningen till hans kanal. Men jag kommer ta lite bark här. Vi gör så. Det räcker nog. Och sen kommer jag göra lite saker här. Jag tar lite mer bark. En furnace. Men jag tänker faktiskt ta lite wood walls. Okej, vi kan bygga runt lite här nu. Ah, kolla, man kan rotata, ja. Det som är bra är man kan rotata sina builds. Kan man göra det i Minecraft? Jag vet inte. I alla fall. Så, oj. Okej, vi behöver lite till... Nu, det här, vi behöver mer wood och det tror jag. Mer trä. Så jag kommer göra en bas i den här videon. Och då, men jag kommer förmodligen behöva starta nya världar. För om man dör så raderas typ hela världen. Det är liksom game over, det är typ Minecraft fast mycket, mycket, mycket mer utmanande. Kan man säga. Så ja, men nu har jag lite wood här. Nu har jag 24 wood, så det är nice. Vi kan lägga ner en wood wall och sen en wood roof. Vi gör så här. Vi rotar. Vi lägger wood wallen där. Eller där. Vi lägger den bara där. Okej, vi gör en till wood wall. Vi tar en till wood wall. Vi kommer behöva ganska många, tror jag. För... en liten hatch där har vi. Men om jag lägger en wood roof då kommer jag ändå känna mig lite trygg i alla fall. Är det här verkligen wood roof? Och sen kommer vi behöva lägga en till wood roof kvar. För natten i det här spelet kommer väldigt snabbt faktiskt. Så ja, åh gud vad mysigt vi har här inne nu. Det här är bra. Och sen en till wood roof tror jag vi behöver. Vi lägger den
Var vill jag lägga den? Där. Och sen en till vägg kanske. Wood wall. Kolla, nu börjar det bli natt. Så det är perfekt. Och ja, det kommer monster i det här spelet och det är så det suger. Nu råkade jag ta. Fan, jag vill inte ta så här många wood roof. Nej! Nu har jag 6 wood roof. Jag råkade ta helt fel tid. Men i alla fall, jag kommer stanna här. Det var i alla fall det för dagens video. Jag vill inte göra den för lång, så jag... Tack så mycket för att ni kollade. Oh, jävlar. Jag vill bara visa er faktiskt hur monsterna ser ut i det här spelet. Bara. Lite snabbt. För jag kommer behöva göra en... Jag kommer ändå behöva göra en ny survivor värld, liksom. Det här kommer vara... Är ni beredd hur monsterna och allting sånt... Kolla på de här, kolla på det här. Det här är liksom galet hur de ser ut. Det är jättekonstigt. De ser helt crazy ut, typ. I alla fall, det var det för dagens video. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte bort att likea, prenumerera och vi ses i nästa video. Oh, jag har den där. Och vi är klara. Ah, ja. Hej då!